Det var en gång en simhall alldeles nybyggt i stadens ytterkant. Där var det tre stycken simmare som tränade varje eftermiddag. En var superbra på bröstsim, en var bäst på att kråla och en var lite nybörjare, så den kunde bara göra ett befik. En eftermiddag när de kom för att träna så möttes de av att bassängen var alldeles torrlagd. Ja, det var någon som hade dragit ut proppen. Så det fanns inget vatten i hela simhallen. Så de tre simmarna visste att det fanns en annan simhall på ett nerlagt varvsområde. Där fanns det visserligen bara en 25 meters bassäng, men bättre att simma än att inte simma. De här simmarna, de gillar inte att åka buss. De gillar inte att simma utomhus. Så de beställde en varmluftsballong som kunde transportera dem över staden till den här simhallen. Så de stod där ute vid hållplatsen och väntade på varmluftsballongen. Så kunde de se att den seglade fram över himlen och sänkte sig ner precis framför varmluftsballongen. Kördes av en illvillig råtta som sa: jasså, ni vill åka och simma? Vi åker bara på en taget, så du är den lille. Ja, du som bara hoppar delfin och du hoppar på. Så delfinhopparen hoppade upp i korgen och fördes upp i varmluftballongen. Och väl där uppe så sa råttan: jag tänker inte släppa ner dig vid simhallen. Det är alldeles för svårt att landa där. Jag kommer att släppa dig i havet. Men du, alltså du behöver inte släppa mig i havet. För snart vi kommer lite med nästa simma igen som en bucket. Han är långa, kan du faktiskt släppa ner mig och åka? Nej, jag kan inte landa här inne vid varvsområdet. Det är trångt med dig, jag hoppas jag släpper dig i havet. Men, nej. Okej, gör det då kanske, jag kan simma då. Vi kompromissar. Lite du får med det till fin hoppade. Vi kompromissar. Jag säger inte över varvsområdet. Du får klättra på en repstege. Jag är gärna ner för repstegen. Det är inga problem. Så råttan slävde in över varvsområdet. Och den lilla simmaren klättrade ner för repstegen. Och gick in på simhallen. Och råttan körde varmluftballongen. Och hämtade krålar. Krålaren steg upp i korgen och fördes upp mot himlen. Och väl där uppe sa råttan: jag släpper ner i havet. Ja, alltså jag är visserligen ganska bra på simma, men det är så himla kallt där. Kan du släppa mig över bassängen? Okej, vi kan göra en kompromiss. Du får klättra ner för repstegen. Som hoppar upp i korgen. Nu börjar det skymma. Så bröstsimman tog fram sin ficklampa och pekade mot simhalsområdet. Ditåt, ditåt vill jag, du kan släppa mig där. Då svarade råttan: jaha, trodde du. Tänker jag inte göra. Tänker släppa ner dig i havet. Starka ficklampa mot tegbryggan och sa: ja men där, nära tärre tegbryggan, prova det då. Nej, det tänker jag inte göra. Då vände bröstsimman ficklampan rakt i synen på råttan. Som brändades, körde snett och tappade kontrollen över varmluftballongen. Och varmluftballongen seglade hit. Och seglade dit. Nej, det har vi. Brr! Och du kan se.
Men bröstsimman var äntligen i sitt rätta element. Så med kraftiga bröstsimsamtag simmade bort till simhallen och sina simmande syskon. Och de simmade bana efter bana, varv efter varv. Till slut, när natten hade fallit, så steg en redig badvakt ut ur skuggan och sa: nu har du simmat din sista längd, din lilla snoriga simmarunge! Och de tre simmarna blev tvungna att avsluta simningen på dagen, men torkade av sig, duschade och levde lyckliga i alla sina dagars